Välkomna till föreläsning nummer 9 i TCFS 09, modellering och reglering av motorer och drivlinor. Nu ska vi gå in på drivlinan och modellering. Och den här föreläsningen är första steget mot projekt nummer 3, som är ett av de enklare projekten i kursen. Vi kommer att gå igenom drivlinan, ha en översikt över vilka komponenter som finns där. Sen ska vi titta på fordonsrörelse och färdmotstånd som kommer in i drivlinemodellerna. Därefter ska vi gå in och titta på drivlinans modellering och göra det för 2 stycken olika modellkomplexiteter. Och slutligen gå ut och göra en liten utblick. Här ser vi ett exempel på ett fordon med drivlina. Vi har motor med dess växellåda, i det här fallet så är det en automatlåda. Sen har vi kardanaxel. Vi har slutväxel med differential och slutligen så har vi drivaxlarna som går ut till hjulen och hjulen driver ju sedan fordonet framåt. Så det här är huvudkomponenterna som vi har. Vi tittar specifikt på den här bilden där vi ser motor. Mellan motor och växellåda så finns det en koppling. Sedan så har vi kardanaxel. Och så hade vi slutväxeln här och sedan så har vi drivaxlarna och hjulet. I modellerandet så slår vi samman drivaxlarna så att vi gör inte den här uppdelningen på 2 stycken separata. Utan vi tittar på att slutväxeln med differentialen jobbar symmetriskt på båda. Differentialen behövs för att vi ska kunna ha olika hastigheter på det hjulet som går i en inre kurva respektive en ytterkurva. Men i den här kursen tittar vi inte på fordonsdynamik och svängande fordon utan vi tittar bara på att driva fordonet framåt. Så därför så är det helt okej att slå ihop de här 2 axlarna till en axel. Men vi har utväxlingar i växellådan och i slutväxeln. Och sedan utanför hjulen så sitter fordonet. Vi hoppar upp en nivå och så tittar vi på vad var det som vi hade som övergripande mål i samband med fordonsutveckling. Vad är det för arbetsuppgifter som vi har? Jo, det är det att vi ska utveckla fordon som har effektivt arbete, som uppnår låga emissioner och som har bra körbarhet. Och även så vill vi ha säkra fordon. Och vilka av de här punkterna berör drivlinan? Framförallt så berör den effektivt arbete, till viss del låga emissioner och framförallt också körbarhet. Det är drivlinans komponenter som styr hur effektivt arbete vi får när vi kopplar ihop motor med vägkörning. För drivlinan är kopplingen mellan motorn och köruppdraget. Och motorn och dess arbetspunkter påverkas vilka växelval vi gör och hur belastningen ser ut. Emissionerna kopplar också dit att genom att välja rätt växlar så påverkar vi också emissionerna att vi kan lägga motorn i arbetsområden där vi har låga utsläpp. Och slutligen körbarhet. Det kommer ni att se nu i projekt 3 där drivlinan spelar en väldigt stor roll för att få bra komfort. Säkerhet har vi inte så mycket koppling till i drivlinan. Nu innan vi går in på drivlinan tittar vi lite grann på fordonsrörelse och färdmotståndet som vi har. Och vi kommer att titta på de olika komponenterna som ingår. Här har vi fordonsrörelse och färdmotstånd. Vi har Newtons andra lag för ett fordon. Där vi har acceleration av fordonet som drivs av den kraften som vi får från hjulet. Tractive wheel force. Sen har vi luftmotstånd, vi har rullmotstånd, vi har gravitationen och sen kan vi ha en störning. Där störningen kan vara okända saker, till exempel som variationer i lutning eller extra vindkrafter från motvind, medvind, sidvind. I kursen kommer vi inte att titta specifikt på just den utan vi kommer att fokusera på alla de andra komponenterna. Vi kan också säga att den här ekvationen är den som är densamma för alla 3 kurserna som har med fordon att göra. Så som den här kursen, TCFS 09, vi har TCFS 02, fordonsdynamik med reglering. Och så har vi TCFS 03, fordonsframdrivningssystem. Så att det här är egentligen beröringspunkten bland alla. Så att det är inga stora överlapp utan det är kopplingen mellan hur motor kopplas ihop med vägen och ger fordonsdynamik och ger energiförbrukning. Sen har vi färdmotstånd, FDR, så inför boken där vi slår ihop luft, rull och gravitation som ett färdmotstånd.
Luftmotståndskraften har ett antal komponenter. Det är dels luftens densitet, vi har frontalarean på fordonet och så har vi luftmotståndskoefficienten, CD. Och slutligen så har vi fordonshastigheten, där fordonshastigheten kommer in med en kvadrat. Och det här är en ekvation som jag vill att alla ingenjörer som jobbar med fordon eller med andra saker bör kunna. Utan till, blir man väckt mitt i natten så ska man kunna rapa upp den här formeln. Därför att den är bra att ha tillgänglig om man ska uppskatta hur stora krafter behövs, hur mycket förluster har vi i olika system. Ungefärliga bidrag till det här luftmotståndet är som följer. Vi har cirka 65% som är fordonschassit. Vi har 20% hjulhus. Vi har ett 10% tillskott från saker som sticker ut från fordonschassit, såsom speglar, avvattningslister, rails på taket, fönsterlister, antenner och så vidare. Och sen har vi också 5% som försvinner i motorventilationen, det som går in genom fronten på fordonet och in i motorn och kyler motorn. Rullmotståndet är en förlust liksom luftmotståndet, och rullmotståndet beror på lasten som vi har och däck och vägets motstånd. Den har ett antal komponenter och här ser vi en skiss av hur den ser ut ungefär som funktion av hastighet. Där vi då har lågt rullmotstånd här nere. Om vi tar en nominell kurva med ett nominellt tryck i däcket, ett nominellt däckstryck, så har vi det här rullmotståndet. Om luften går ur däcket så ökar rullmotståndet. Om vi pumpar upp den uppåt så minskar rullmotståndet. Och när vi kör snabbare och snabbare och snabbare så ökar temperaturen. Normalt sett för vanlig cruising här nere så är det ett svagt beroende bara av fordonshastigheten. Men när vi kommer upp på höga hastigheter så ökar den kraftigt när resonanser i däck börjar på att inträffa. Och här sticker också temperaturen iväg. Det är därför vissa däck har maxhastigheter. Till exempel så har vinterdäck lägre maxhastighet jämfört med sommardäck. Så på vissa prestandabilar så sätter man in en klisterlapp som talar om att fordonet inte får köras snabbare än en viss hastighet när man har vinterdäck på dem. Det är inte så aktuellt i Sverige, men i Tyskland är det vanligt. På grund av att det är platt så är det många övningsuppgifter, så har vi CR-konstant, att det är bara en konstant istället för att vi har den här lutningen. Men i vissa exempel i läroboken så har vi den här delen där vi har F0 plus FS gånger V. Så att vi fångar då en liten lätt lutning här, men vi går inte upp och tittar på de här överhastigheterna. En liten anekdot för att få er att minnas det här, och faran i det här kommer ifrån Bugatti Veyron. Bugatti Veyron är en monsterbil med 1000 hästkrafter drygt. Och den är gjord för att gå vid höga hastigheter. Och där är det så att om man skulle köra Bugatti Veyron på maximal hastighet i 15 minuter, då skulle däcken gå sönder. Men det här är okej, därför att tanken räcker bara i 12 minuter. Så jag hoppas att den här lilla anekdoten kan få er att koppla in er på överhastigheten här uppe, och att när saker och ting går fel här uppe så kan det gå väldigt fel. Och det är därför man har speciella däck för vissa prestandabilar. En till liten detalj här, det är att vi har med oss cosinus alfa från väglutningen. Och den brukar ganska ofta försvinna därför att alfa är relativt liten, vilket gör att cosinus alfa blir i princip 1. Sist så kommer vi till gravitationens kraft. Gravitationens belastande kraft är inte en förlust, utan det är det att vi lagrar potentiell energi när vi åker upp för backen, och sedan så får vi tillbaka den potentiella energin när vi åker ner för backen. Och i körningar upp och nedförsbacka så får vi då den här kraften från gravitationen, som är massan på fordonet gånger g gånger sinus alfa. Och man antar ofta platt väg, alfa lika med noll om inget annat är sagt. Och alla körcykler som man testar fordon mot är också körda
på platt väg, eller de är designade för att de ska motsvara platt väg. Drivlina och fordons färdmotstånd sammanställer vi här då att vi har färdmotståndet är luftmotståndet, så har vi rullmotståndet, här har vi släppt cosinus alfa och sedan så har vi gravitationen. Som sagt, som inte är, den är ett momentant motstånd just där vi är och kör just nu. Det kan ju också vara en påskjutande kraft, men den är momentan här och nu. Men över ett köruppdrag så kan vi tänka oss i termer av potentiell energi. Nästa steg nu är att gå in och titta på drivlinemodellering. Och där ska vi använda en metodik, söndra och härska, för att kunna bygga kompletta modeller. Här ser vi drivlinans komponenter. Vi har motor, vi har koppling, vi har transmission, vi har kardanaxel etc. När vi börjar modellera den här, så söndra och härska innebär att vi går in och så klipper vi upp alla axlar runt alla komponenter. Plus att vi för vissa axlar så modellerar vi axlarna specifikt så som kardanaxel och framförallt så som drivaxlarna. Det kommer att bli tydligt efter den andra timmen på den här föreläsningen. Så att vi modellerar alla komponenter och när vi gör den här uppklippningen, när vi klipper av de här axlarna och de här punkterna, så inför vi hjälpstorheter där vi har klippt av dem. Och här är ett exempel på, vi har förbränningsmotorn med momentet som kommer in. Så klipper vi av den mellan koppling och svänghjulet. Så har vi då motorns drivande moment som kommer ut här, så håller vi koll på vinkel. I att vi har vinkeln här innebär också att vi har vinkelhastigheten och vi har vinkelaccelerationen i den. Sedan så har vi koppling och svänghjulet som sagt. Och vi har klippt bort efter koppling och fläng. En del av kopplingen sitter samman med motorn och en annan del av kopplingen sitter samman med växellådan. Men vi inför sådana här hjälpstorheter vid varje punkt. Och här ser ni att de är dubblerade för att du ska få plats för dem på bilden. Så att det är inga nya som vi inför här. Men vid varje ställe där vi klipper sönder drivlinan, där inför vi hjälpstorheter. För att du ska kunna använda de här hjälpstorheterna för att specifikt modellera den komponenten som vi tittar på. Och slutligen här ute vid hjulet så har vi fordonets komponenter som sitter här där det är Newtons andra lag plus rullmotstånd. Där vi har Newtons andra lag med massa gånger acceleration plus rullmotstånd plus luftmotstånd plus gravitation plus möjligtvis bromsning. Att vi kan använda färdbromsarna för att bromsa in fordonet. Och så har vi hjulradien som finns där ute också. Och kopplingen mellan fordonets hastighet och hjulradien hamnar. Och kopplingen mellan fordonets hastighet och hjulradien ligger också här i att här får vi vinkelhastigheten med vilken den snurrar. Nu ska vi gå in och göra ett första exempel. En stel drivlina med växellåda och slutväxel där vi slår samman växellådan och slutväxeln till en enda växel. I det här exemplet ska vi illustrera följande idéer. Att vi ska frilägga komponenterna i drivlinan. Vi ska visa att det finns en systematik bakom hur man modellerar det. Och när vi får fram resultaten så kommer vi att se att fordonets massa dyker upp som ett effektivt tröghetsmoment. Vi speglar alla tröghetsmoment med utväxlingen när vi går igenom växellådor om vi har stela axlar. Det som vi ska titta på nu är den här stela drivlinan. Och vi ska titta på dess komponenter och variablerna. I många tillämpningar kan man strunta i drivlinans inre dynamik och betrakta axlarna som stela och masslösa. Och det är det vi kommer att göra. Vi kommer att säga att drivaxeln, kardanaxeln, växellådan, kopplingen, allting här är så stelt så att så fort någonting händer vid hjulet så sker samma rotation inne vid motorn fast via utväxlingarna. Så att det är inte samma rotationshastighet, men vi kopplar ihop dem algebraiskt så att motorns rotation hänger samman med hjulets rotation genom utväxlingarnas värden. Så vad vi har då, det är vi har komponentbaserad modellering, söndra och härska. Så att vi klipper upp det inför våra hjälpvariabler. Och sedan så modellerar vi
komponenterna för sig. Vi skriver ner ekvationerna enligt de modellantaganden som vi har gjort. Och så samlar vi så småningom ihop alla ekvationerna efter att vi har valt tillstånd. Så att vi kan komma på en ekvationsform som kan implementeras till exempel i ett reglersystem eller i en simuleringsmiljö. Här har vi då klippt upp det. Vi har infört de här. Här har vi nu som vi ser klippt upp drivlinan så att vi har klippt av axeln och vi har infört hjälpvariabler. Här har vi motorns vinkel som representerar vinkelhastighet och vinkelacceleration. Och så har vi momentet som kommer till transmissionen. Och så har vi efter växeln så har vi också hjälpstorheter och sedan här ute så har vi också hjälpstorheter. Och redan här har jag satt in att de här vinklarna är de samma för hjulet. Motorn modelleras med Newtons andra lag. Där vi då har vinkelaccelerationen som ges av imbalansen mellan inkommande moment eller drivande moment från cylindrarna ut till minus momentet som går till transmissionen. Och masströgheten för motorn håller då emot accelerationen så att accelerationen blir ändlig. Sedan har vi växellådan där vi har växellåda och slutväxel där jag har satt in bara IT för transmission, eller komplett transmission, och i uppgifterna så ska ni veta om att det är dels en växellåda gearbox plus en final drive som vi har som grund. Och i det här fallet så säger vi att växellådan är masslös och den har inga förluster, utan då får vi följande enkla samband att vi har ett algebraiskt villkor som kopplar ihop vinklarna på vardera sidan och vi har ett likadant algebraiskt villkor som kopplar ihop momenten på vardera sidan. Därefter så har vi hjulet där vi har antagit rullvillkor. Det gör vi oftast i den här kursen att vi tittar på systemet och antar rullvillkor. Och när vi har antagit rullvillkor så innebär det att fordonets hastighet följer med rotationen på hjulet, att hjulet rullar perfekt över marken. Vi antar också att det är friktionslöst inne i hjulaxeln. Och när vi har gjort de antagandena så kan vi då använda oss av Newtons andra lag för hjulet och få fram den här ekvationen som beskriver hjulaccelerationen som en funktion av imbalansen mellan moment som kommer in och den resulterande kraften som vi har som driver fordonet framåt. Newtons andra lag enligt tidigare som vi får från fordonsrörelse och fordonsbelastning. Där vi har då det som driver fordonet framåt som kommer från drivlinan. Och den belastning vi har från förlusterna. Luftmotstånd, rullmotstånd, gravitation kommer in här. Nu har vi härskat över alla de här komponenterna. Med att vi har fått ner ekvationer, vi har söndrat dem. Vi har fått ner ekvationer som gäller för varje komponent. Och nu är nästa steg att sätta ihop det. Dels så ska vi välja vilket tillstånd vi ska använda. Och vi ska även slå ihop de här. Så att på nästa bild kommer vi att ha tagit och löst ut den här variabeln. Vi kommer att sikta på att välja hjulets rotation som ett tillstånd. Och tillståndsval gör man oftast när det är vissa saker som man är intresserad av. Och till exempel när man har sensorer för det. I det här fallet så har vi en sensor för hjulvarvtalet och vi är också intresserade av hur snabbt fordonet rör sig och vad som händer med fordonets acceleration, deceleration och det här påverkar fordonets komfort. Så att vid drivlinereglering så jobbar man ganska ofta med hjulvarvtalet i och med att hjulvarvtalet hänger samman med det som man känner i fordonet. Så att vi ska eliminera och ta bort accelerationen här och ersätta den då och jobba med denna som också, det finns ju ett algebraiskt samband via rullvillkoret där accelerationen och vinkelaccelerationen hänger samman. Och det vi gör då är att vi tar och löser ut så att vi har vårt FW här. Så att vi får FW är lika med massa gånger acceleration plus FDR. Och så sätter vi in den komponenten här. Och vi ersätter också V-prick här med R täta prick prick. Och när vi har gjort det så har vi och flyttar över prick täta prick prick så får vi då följande ekvation
där vi har det drivande minus fordonets rullmotstånd och luftmotstånd och gravitationen. Och sedan så har vi de här algebraiska villkoren som kopplar samman motor med hjul över det som händer i växellådan. Här har vi algebraiska villkor som vi kan använda för att beskriva den här sammankopplingen. Här finns det ett val som man skulle kunna göra annorlunda. Vi har motiverat att vi siktar på den här med det att vi är intresserade av hur fordonet rör sig. Men vi skulle också kunna välja motorn här som tillstånd och uttrycka allting i motor. Men som sagt, vi är oftast intresserade av att veta hur fordonet rör sig i och med att det kopplar till komfort och annat. Så därför så siktar vi på att ha fordonets hastighet som ett tillstånd. Och nu då så ska vi då eliminera det här. Det vi gör är att vi använder oss av de här algebraiska villkoren att vi uttrycker. Här har vi ett täta E. Vi uttrycker det här täta E med hjälp av täta W eftersom det är vårt tillstånd. Sedan ser jag att jag har slarvat lite grann här. Det här MC skulle vara MT. Och vi utnyttjar då att MT här är samma som MW. Och så sätter vi in det här uttrycket som vi har för MW här inne. Och när vi har gjort allting sånt och ersatt våra variabler så kan vi få följande drivlinemodell som är samlat i boken i modell 14.1. Basic Driveline Model. Där vi har masströgheten för hjulet. Vi har fordonets effektiva masströghet. Och slutligen så har vi en motorns masströghet som är uppväxlad via utväxlingsförhållandena. Som påverkar vinkelaccelerationen. Sedan så är det då motorns moment som är uppväxlat med utväxlingsförhållandena. Minus, i det här fallet så har vi då den hastighetsberoende termen i rullmotståndet. Och så har vi luftmotståndet. Plus att vi har konstanttermerna som inte beror av hastigheten utan som är gravitationsberoende och som är konstanttermen i rullmotståndet. Och modellstrukturen, om vi tittar lite till på den så ser vi att det vi har här är hjulradien som dyker upp gånger färdmotståndet. Där vi i färdmotståndet har satt in hjulvarvtalet algebraiskt över till fordonshastigheterna. Så nu har vi kommit igenom ett första exempel där vi har en stel drivlina, vi har växellåda och slutväxel sammanslagna till en växel. Och vi har illustrerat följande viktiga grundidéer att vi har friläggning av komponenterna i drivlinorna. Vi ser att det finns en systematik i att man skulle kunna göra det med många fler komponenter. Och i slutresultatet så har vi sett att fordonets massa dyker upp här som ett effektivt tröghetsmoment i modellen. Och vi skulle kunna tänka oss, vi kan se den här massan som att det är en punktmassa som sitter vid ett hjuls periferi. Där hjulets periferi är exakt hjulradien. Så att det är som att vi har sagt hela fordonets massa där ute vid hjulradien. Och det är också det som vi, och det känns naturligt att vi får det här beteendet baserat på masströgghetsberäkningen. Som där man då integrerar över densitet av olika, där man integrerar över densitet av olika volymer och dess avstånd i kvadrat till vart massan befinner sig i en kropp. Och i det här fallet så kan vi tänka oss att fordonet ses väldigt naturligt som en massa som sitter ute vid hjulets periferi. Sedan har vi utväxlingsförhållanden i kvadrat gånger masströgheten för motorn. Så att vi har spegling av tröghetsmoment med utväxlingsförhållandet i kvadrat. Och likadant när vi får moment så har vi inte kvadrat men det växlas upp med, men momentet växlas upp med utväxlingsförhållandet och sedan så har vi de belastande delarna som vi måste övervinna för att kunna få fordonet att gå framåt. Den här stela drivlinan som vi har nu, den blir en enmassemodell. Och den här enmassemodellen kan vi se, det här är bara en enda tröghet som vi har framför den här accelerationen. Så att vi kan se fordonet som en roterande punktmassa, men vi skulle också via de algebraiska villkoren kunna koppla det till fordonets hastighet. Så att fordonsrörelsen. Och om vi kör med fordonsrörelsen så har vi här fordonets acceleration.
massa gånger acceleration, fast i roterande system så är det tröghetsmoment gånger vinkelacceleration. Och så istället för krafter så är det moment via hjulradierna gått från krafter till moment. Och hjulradier multipliceras ju på alla delar här enligt vad vi såg från strukturen på den förra bilden. Och sedan så har vi en hjulradie tillsammans med fordonshastigheten för att gå från fordonshastighet till vinkelhastighet på hjulet. Och så har vi en multiplikation här och sedan så har vi hjulradie i kvadrat gånger hastigheten i kvadrat för luftmotståndet. Jag vill att ni ska känna igen de här modellerna, se var de kommer ifrån från fysiken och kunna göra det här modelleringsarbetet. Den här stela drivlinan kopplar nu ihop motor och fordon så att när fordonet rör sig så snurrar motorn och motor, drivlina och fordon är en massa som rör sig. Det kanske ser enkelt ut vid första anblicken men det viktigaste är att den kopplar ihop fordonets väglast med arbetspunkter i motormappen och det är så här som vi har jobbat i projekt 1. Vi använder det här för bränsleförbrukningssimulering, använder för accelerationssimulering. Som sagt, i projekt 1 har vi den för att just få de här väglasterna som kopplar mellan en körcykel till vart landar körcykeln i motormappen och hur blir det med bränsleförbrukningen. I projekt 1 så har vi också kompletterat det här med koppling så att det finns en koppling i systemet. Och den kopplingen gör att vi kan frikoppla motorn från fordonet till exempel när vi har tomgångskörning. Nu har vi kommit till en punkt där det är naturligt att ta en kortare rast. Så jag föreslår att ni reser er upp, andas lite frisk luft och förbereder er för nästa del där vi ska titta på lite mer komplex drivlina och få se några roliga fenomen som kan uppstå i drivlinan. Så ta rast och så hörs vi.